Adrian och Anton berättar om idrottsskolan. Hej, mitt namn är då Adrian och jag är en 11-årig person här. Så. Hej. Hej, jag heter Anton, jag är 9. Adrian och Anton sitter bredvid varandra i en soffa. I filmen är det klipp när de tränar på yogamattor. Vi har haft, där tror jag det sjätte passet, vi har haft idrottsskola och då har vi testat på lite typ olika sporter. Vilka olika sporter är det ni har provat? Först körde vi side-by-side, sen friidrott. Sen körde vi klättring, gurboll och judo. Ja, det roligaste som jag har provat på, det är en bra fråga. Jag skulle nog säga att det är... den här får jag tänka på. Friidrott. Jag fick springa då och jag tycker om att springa. Och, så det är min favorit. Vad är det bästa med att springa? Ja, men det är väl att jag får... liksom bara röra lite på mig. Det är liksom att inte sitta vid en dator hela tiden. Det är också kul för den delen. Men det är väl mer att jag... jag tycker det är skönt att springa. Jag kan inte riktigt förklara känslan. Jag tycker om det. Vad känner du då, Anton? Vad är det bästa med idrottsskolan? Det är väl typ att man får prova på olika saker och man får prova nya sporter. Det viktiga är väl bara att man tycker något är kul och man får den känslan liksom. Alltså att man får en känsla och tycker det är kul.